Hej och välkommen till mig. Nu har jag precis kommit hemifrån jobbet och jag är lite törstig. Så jag tänkte att jag skulle testa en Pripsblå Radler. Den här har stått i kylskåpet i kanske 2 dagar. Så den är jätte kall. Den är nog som en ungefär som en isbit. Jag tänker att jag tar och häller upp. Så tar vi sen vad det står om den här. Den här är alkoholfri, helt alkoholfri. Ja, den är helt alkoholfri för det är 0,0, det är jättebra. Pripps Radler, 0,0. Pripps Radler är en törstsläckande blandning av ljus lageröl och frisk citron. En dryck vi förknippar med avkoppling, gemenskap och de blå stunderna. Öl och citron. Då tänker jag liksom smaka den här ungefär som en Carlsberg med smak utav citron kanske. Så skulle den här vara jättegod tror jag. Att det här är lite bättre kanske. Jag vet inte om man gör så här. Så. Nu ser ni bilden och ni ser mig så det är jättebra. Så. Ta och lukta på den här. Så man känner någonting. Lukta ungefär som Carlsberg alkoholfria. Så ta och smaka på den här då. Den här tycker jag påminner om Carlsberg alkoholfria. Med någon touch av citron. Det kommer först så här typ vanlig ölsmak. Så man tänker så här alkoholfri öl. Man tänker den känslan. Och sen så kommer någon slags citronsötma där bakom. Alltså 15 kronor. Jag sitter just nu och funderar på om den är värd 15 kronor. Det kan det säkert vara. Den kan säkert vara värd 15 kronor. Har man bara lite värme och trevligt sällskap. Och sitter typ där med en köttbit eller någonting och inte vill dricka alkohol. Så tänker jag att den här skulle nog vara jättebra vid de tillfällena. Eller man har precis klippt gräsmattan och man vill ha någonting kallt och man vill inte dricka starköl. Då kan den här nog vara väldigt bra, tror jag. Men köp den jättegärna och testa den. Jag tyckte den var väldigt god i alla fall. Ha det bra allihopa. Hej då.